det var du. Det kunde man tänka sig. När ska du bli vuxen, va? Gärna gott åt dig. Va? Gärna gott åt dig. Vad skulle det vara för vitsigt med att hälla vatten i huvudet på mig för att tänka på hjärtat? Jag kunde ju få till tjocken. Torka dig! Lite isvatten rullar du inte om. Jasså, det fassan. Sitter du och låtar dig när jag är ute och arbetar? Jag visste inte att du skulle komma hem så här tidigt idag. Så det höll på för solsting där ute. Det är över 30 grader i skuggan. Är det så varmt? Ja, det är det. Och jag har inget parasoll. Nej, nej. Jag har ingen iskall öl som håller mig vid liv. Ingen fläkt som svalkar. Ja, men... Titta här nu då. Ja, titta, har han satt i sig en rejäl tebenstek. Ja, det var bra. Inte dumt, Var din middag står färdig inne i köket?